där YouTubers och välkommen till en ny video. Och i denna video så ska vi prata om mina filmer, Blu-ray och DVD-filmer. Och vi har kommit till bokstaven P. Senast var det bokstaven O. Det var en så lång videoklipp. Det kan finnas serie här också, men i alla fall. Först så har vi Pacific Rim. Denna påminner en del om Transformers skulle jag vilja säga. Men det är rätt häftig action och så i den här med maskiner som fightas mot varandra och lite sånt. Så att den är rätt cool så. Bra kvalitet, finns en del extra material eftersom det är Blu-ray och så här, så att det är kul så. Och så. Sen har vi Pan, som är en spelvariant av det Peter Pan handlar den om. Också väldigt bra film. Så. Också en massa specialgrejer här också om bakom inspelningen och så. Bra skådisar också. Hugh Jackman bland annat. Och lite så. Så bra film. Sen har vi en skräckfilm som är spansk här för mig. Jo, spansk är den. Det är lite så här halvskräckfilm. Det är ganska kuslig så, men det står under drama fantasy, men ja. Men jag tycker den är häftig. Det är liksom häftiga varelser i den här filmen och lite så. Så att det är coolt så. Väldigt snyggt filmat måste jag säga. Så att det är lite ögongodis där. Sen har vi en thriller, Paranoid Park. Den är också väldigt bra så. Och så. Ja, så det är, ja, det är väldigt bra faktiskt. Ja, lite så här betänksam film skulle jag vilja kalla det för. Fast det är, ja, mer drama än thriller så. Sen har vi en serie filmer som var väldigt populär ett tag. Och det är Paranormal Activity. Många sa att de tyckte att de var skitläskiga på bio. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det här. För att jag, alltså de är, det är lite jumpscares. Det är det, ja. Men jag tycker inte att de är så bra faktiskt som de var upphausade att bli. Så att men visst, lite sådär, lite scary, lite sådär, men inte mer än så. Ingenting som man liksom sitter, så, nej, definitivt inte. Så att, ja. Ja, sen så har vi en film som har, eller två filmer som har samma namn. Fast de handlar om olika saker. Om man säger så. Denna handlar om en flygkrasch. Och någon som överlever där. En flygkrasch. Och lite sånt. Och så. Väldigt bra gjord film tycker jag. Nu har vi någon som handlar lite om. Ja, några som ska till en planet och så. I rymden så lite andra saker. Och ja. Så att, men det är också en väldigt bra film. Chris Pratt tycker jag är väldigt bra skådis. Han spelade jättebra i Jurassic-filmerna hittills. Och i Avengers också. Så att det är väl de filmerna man framför allt associerar honom med. Typ.
Sen har vi en sån här krigsdrama, Pearl Harbor. Lite sådär småsorglig men väldigt patroisk, kan jag säga, väldigt mycket. Men det är klart den är ju gjord efter USAs så här normer, så att ja. Sen har vi en dramafilm som är baserad på en sann händelse. Och det är en sån här fiskebåt som råkar ut för en vild storm och lite så här. Man får träffa folket bakom och lite så här. Och det är väldigt bra skådespelare i den här filmen också, tycker jag. Bra regissör, innehåller en del material, men inte, ja, kommentatorspår och lite andra grejer, lite så här, så lite extra effekt och lite så här. Och så finns det också en dokumentär om den riktiga stormen också, lite sådana saker. Den är baserad på en bok också för den delen. Sen har vi Stephen Kings Pet Sematary och Pet Sematary 2, varav den första filmen, Pet Sematary, är jättebra, jätteläskig, creepy. Tvåan är sunkig och inte speciellt bra, men jag köpte den ganska billigt så jag fick bägge två. Men det är bara den första som är värd att se. Och så här, så att ja. Sen är det ju så att det har gjorts en nyinspelning 2019, tror jag, av Pet Sematary. Och nyinspelningen är väl helt okej i och för sig, men jag tycker inte att den är lika bra som den första faktiskt. Jag vet inte. Ja, nej, men det är någonting med skåderiet i den första som jag tycker är bättre än i denna. Fast denna är också bra, va? Så att den är inte kass alls. Men i jämförelse så tycker jag första är bättre. Sen har vi en av de här Disney-filmerna som har varit en... Detta har varit en halvtecknad film. Eller rättare sagt riktiga karaktärer och en tecknad drake. Men nu så har de gjort det med riktiga karaktärer och en dataanimerad drake, så att den ser ut som en riktig drake. Och så här. Och jag tycker effekterna med draken är jättekola faktiskt. Och den är lite så här, både humoristisk och lite dramatisk, lite småsorglig ibland och lite så här, precis som... Ja, precis som Disney-filmer ska vara, så att jag har faktiskt sett den första som med den tecknade draken, och den var okej, men denna är bättre faktiskt. För att det är bättre effekter och storyn funkar, flyter på bättre också. Det är inte några musikalnummer i denna heller, och det var det i den originalet. Så att ja. Sen har vi en Pippi Långstrump på de sju haven. Klassisk Astrid Lindgren-film med komik och lite så här. Man ser ju att det är ju inte så jättebra specialeffekter så. Typ när de flyger och lite så här, men annars. Men å andra sidan. Ja, Sverige. Ja, det är ju en barnfilm, så jag menar. Big deal liksom. Det spelar inte stor roll faktiskt. Men det är tillräckligt bra. Sen har vi en sån här samling med de fyra första Pirates of the Caribbean filmerna. På Blu-ray då. Innehåller vissa av dem, innehåller en del extra material och inte alla diskar. Vilket är lite konstigt kanske, men så är det. Men det är en väldigt bra samling tycker jag. Så att den är sevärd. Och så här.
Jag tror att det finns en senare också som även har en femte, men jag har den med fyra. Om jag hade haft den med femte så hade ju denna också varit med, men nu så köpte jag ju den innan denna hade kommit ut, så att då, ja, då blir det som det blir. Men jag tycker inte det är något problem egentligen att den är separat så här, alltså. Det spelar faktiskt inte så stor roll egentligen. Den har väldigt mycket bonusmaterial har den faktiskt. Så. Jag har kollat lite på en del av bonusmaterialet men inte allt så. Så att, Pitch Black är en sån här lite rymdskräckis. Rymd science fiction kanske. Som jag tycker är väldigt häftig. Det är häftiga monster och lite så här. Så att. Ja. Lite så här. Vin Diesel är en bra skådis och så. Så att han spelar väldigt bra i den här filmen tycker jag. Så. Pixels som är en sån här. Ja, actionkomedi om rymdvarelser som. Spelar olika tv-spel som de har skickat som, ja, rymdelserna förstör massa saker med, för att de tror att man ska förstöra massa saker i världen och så. Men men det är lite kul film så med Adam Sandler bland annat. Det var lite svårt för en del av hans filmer men här är han helt okej. Planet Terror. Det är en sån här kan man säga actionskräck med lite odjur och lite så här med lite en typ av zombies kan man väl kalla det för som de slåss mot. Men ja, bra film. Sen har vi en bra film med Jack Nicholson som spelar en polis som ska sluta. Och han ska fånga mördare och så. Och det är en väldigt spännande film måste jag säga. Den spelar riktigt bra, även de andra skådespelarna är också väldigt bra i den här filmen. Så är det en bra thriller, absolut. Som är sevärd. Pokémon Detective Pikachu. Den är lite smårolig så, men det är ju ingen sån här seriös film, utan det är ju liksom. Men det är ju kul att se karaktärerna från en del av karaktärerna från Pokémon liksom i filmen och så att ja, lite småkul så. Nu har vi en filmserie här med två filmer. Polisskolan och Polisskolan 2. Då måste jag säga att det har ju gjorts rätt många Polisskolan-filmer, men det är ju inte alla som är bra. Men åtminstone de två första filmerna i den serien är väldigt bra. Jag hade kunnat köpa fler, men eftersom jag tycker att kvaliteten, alltså själva kvaliteten på skivan är ju bra. Men alltså, filmer, man kan inte köra samma sak hur länge som helst. Det blir tråkigt då. Pirates har ju i sig lyckats med 5 filmer rätt bra och så. Men det är ju lite också att det är lite så här. Ja, jag vet inte riktigt. Men ja, det händer riktigt mycket där. Så att. Det är väl därför de har lyckats egentligen. Poltergeist, en skräckis. Kan man väl säga. Som Steven Spielberg producerade. Väldigt bra film tycker jag. Ruggig och så. Ja, lite lagom ruggig. Inte så mycket jumpscares. Det finns väl några men ja. På den tiden så gjorde de inte så mycket sånt utan de var mera
känslan så skulle det vara lite spöklik och lite så här så. Så att ja. Så. Sen har vi såna här japanska filmer och där har vi en som heter Ponyo på klippan vid havet. Väldigt bra regissör, Hayao Miyazaki, Masasaki. Och det är ju, ja, det är ungefär som det står här. H.C. Andersons berättelse om den lilla sjöjungfrun, ungefär fast det är på japanska istället. Lite så intressant, lite udda så, men rätt kul film tycker jag. Detta är också en sån som handlar om ett flygbud som är förtrollat till en gris. Lite udda så, men ändå bra film faktiskt. Så att ja, småkul så. Sen har vi en Steven Spielberg-film som inte är så mycket action egentligen. Som handlar om några som jobbar på en tidning som upptäcker en liten hemlighet, om man säger så. Och som de är lite funderade om de ska berätta för allmänheten om eller inte. Det är lite tänkvärd film och så om medias slagningskraft kan man säga. Sen har vi en serie filmer här som egentligen så är lite fel här. Eller ja, hur man ska säga. För att de här två första heter ju Rovdjuret. Och de andra heter Predator. Så det är Predator. Men grejen är den att på engelska heter denna filmen Predator. Och den Predator 2. De hör ju samman egentligen. Det är bara det att det är med svensk text där. Alltså svensk titel. Medan på dessa två är den engelska titeln. Så att därför tycker jag att de hör samman. Även om det inte är riktigt samma rätt namn så att säga. Det spelar kanske inte så stor roll. Okej. Rovdjuret, Predator med Arnold Schwarzenegger, klassisk actionfilm med Schwarzenegger när han var jättebra skådis. Finns inte mycket att säga mer än att det är en väldigt bra film och det har mycket extra material för det är två disk, så det finns en extra disk med bara extra material. Som sagt, Arnold Schwarzenegger spelar superbra i den här filmen. Sen kom ju Rovdjuret 2, där Arnold Schwarzenegger inte är med. Utan det var lite andra skådespelare i den. Bland annat Danny Glover och Gary Busey. Gary Busey spelar ju väldigt bra så, det brukar han göra i sina filmer. Danny Glover är väl inte riktigt lika bra som Arnold Schwarzenegger, men han duger kan man väl säga. Fast man, ja. Så, det är också en extra skiva här med extra material på den. Denna tycker jag inte var bra, Predators. Det är någon typ av fortsättning. Jag vet inte, kanske inte riktigt fortsättning på det sättet. Men det handlar ju också om de rovdjuret Predators. Fast de är lite annorlunda än de är de två första filmerna, men ja, det är i stort sett samma. Denna däremot tyckte jag var rätt okej. Okay. Och det är också, fast dessa är lite mer som original Predators faktiskt, rovdjuret alltså. Så att de är lite bättre de här. Där har de inte ändrat för mycket, utan det är tillräckligt så. Bara för att det ska bli coolt liksom. Nu har vi någon sån här lite frilla kan man väl kalla det för. Och så här.
Som handlar om två magiker som försöker att vara den bästa av dem. Men det är inte allt som ser ut som det verkar. Så att, det blir lite intressant så. Men ja, bra film så. Sen har vi någon vampyrfilm. Med, ja, det är några som jagar vampyr och lite sånt. Väldigt mycket action så tycker jag i den här filmen. Unrated. Vet inte vad det var för skillnad egentligen på den vanliga versionen eller unrated. Kanske inte så mycket. Kanske mer blodscener, jag vet inte. Sen har vi en som handlar om en stor krokodil som folk jagar. Ja, tydligen baserad på en sann historia också står det. Ja, den... ja, vad ska man säga? Det är bra, häftig krokodil de har gjort i filmen. Även om det syns i några scener att den är dataanimerad i och sig, visst. Men ändå. Sen har vi en sån här sån film igen. Anime, japansk. Som handlar om att man ska vara vän med naturen och så här. Stort sett. Fina vargar i den filmen och så. Studio Ghibli. De gjorde väldigt bra filmer. De har gjort bra filmer. Ja. Sen har vi en svensk skräckfilm. Som jag också tycker är rätt bra. Lite så. Ja. Det är lite så här. Med demoner och lite andra saker i den filmen. Så att ja. Det är rätt bra. Rätt bra scener. Några jumpscares. Ja. Pulp Fiction. Klassisk action thriller skulle jag vilja kalla det för. Också lite komedi. Jättemånga bra skådespelare i denna också. Väldigt bra musik också. Ja. Det finns ingenting att klaga på den överhuvudtaget faktiskt. Trots att det är Blu-ray så är det inte så mycket extra material på den här. Men det spelar kanske så stor roll egentligen. Man kan klara sig utan det. Och sen har vi då På gränsen. Som handlar om några då som råkar ut för en flygkrasch. På grund av att det är någon som försöker luras och så. För att vill vara med någon annans fru och lite sådana saker. Det är väldigt bra. En björn som heter Bart the Bear. Som spelar jättebra i den här filmen. Ja, lite bra action och lite frilla så här. Så att, ja. A Quiet Place. Slutligen är en skräckis. Med monster som reagerar på om de hör ljud. Och som har dödat en massa folk och så. Så får man följa en familj som försöker överleva då. Med, ja, tillsammans med monsterna så att säga. Men bra skräckfilmer kan man väl kalla det för. Ja, och det var de filmerna på P och Q. Så, och i nästa videoklipp så ska vi prata om filmer på R. Det blir bra.